Hej och välkomna till Mike Studios. Jag sitter här med Bullet. Ni kan väl börja och presentera er själva? Jag heter Alexander och jag spelar lead guitar. Nice. Jag heter Hampus Klang och jag spelar flying V-gitarr. Ni har ju redan haft er spelning. Hur gick den? Vad är det svåraste med att spela live? Ja, det gick väl rätt bra spelningen tycker jag. Det är kul att köra med lite bomber och eld och sånt där som man kan göra på stora scener. Ja, vad är svårast? Det är väl se till att alla är i friskt bra skick, kan jag tänka mig. Alla är pigga och glada och att man ska spela rätt och hela ja, biten. Precis. Det är väl det viktigaste. Alltså, det är härlig stämning, ja, så tror jag. Vad är det roligaste då? Alltså här, när ni väl kommer hit till Sweden Rock, vad var det roligaste med att framträda? Alltså det var så jävla så mycket folk igår, ja. Eller igår onsdags. Men då blir man ju väldigt peppad och det är väldigt ja. Kul när det är mycket folk och det är bra gensvar och folk sjunger med och man får liksom en kontakt med publiken och den grejen är ju svinroligt. Mm. Kanske det bästa kan jag tycka. Håller du med? Du håller med, ja. Men vad skulle du säga om ni kollar på era musikbransch sen början? Vad var det som fick er att bli inspirerade från första början och komma ut i den här musikkarriären och göra det ni gör idag? Ja, jag vet. Det är ju ingen liksom, djup tanke bakom. Det är Nej. Bara att man gillade hårdrock när man var liten och sen har det bara åren rullat på. Och man vill ju börja spela själv och starta ett band. Ja, precis. Har ni haft någon så här speciell inspiration om från någon eller någonting som liksom som har fått er att fortsätta liksom och köra på liksom? Ja, vad ska man säga, det finns ju 100 band som man älskar så som det är väl kanske inte något speciellt Nej. Så men bara att folk gör det i närheten av sig själv blir väldigt inspirerad av att bara okej, nu startade de här kompisarna ett band här. Så vill man ju liksom göra något liknande. Ja, det är väldigt roligt också att man liksom kan komma ut i världen med detta och folk kan gilla det över hela jordklotet. Så det är ju en liksom biljett från småstaden och starta ett band. Hur ser en normal vecka ut för er när ni ska ha konsert innan? Om vi säger nu till exempel denna veckan, hur såg er vecka ut innan? Ja, vi har varit på turné en månad innan detta. Sen var vi på Muskelrockfestivalen och spelade där. Så har vi bara varit hemma någon dag och landat och sen har vi åkt hit. Ja, vi ser en dag ut. Om man är på turné är det ju väldigt så här ganska uppstyrt. Ja. Man kommer samma schema varje dag. Man vaknar vid 12 kanske. Man kommer till spelstället, äter lite frukost och sen så soundcheckar man vid 4 och sen så sen har man liksom hela dagen på sig och gör något annat roligt. Ja. Och ser lite i stan eller så här. Ja, vad kul ändå. Men om ni skulle kolla på eran egna karriär, vad har varit det svåraste och hur hanterade ni det? Det var ganska svårt i början när du inte har något namn och sådär och få stora spelningar och få ett skivbolag och det är ju lättare på så sätt med tiden. Ja. Ja. Hur bar ni er åt? Eller så här, vad gjorde ni för att få... Ja, vi utnyttjade de kontakterna vi hade. Martin Axén i The Ark hjälpte oss lite som en slags manager i början. Och när han ringde runt till skivbolagen och till spelställena så gick det ju helt plötsligt jättelätt. För att då visste de att det var någon med liksom lite förtroende och muskler bakom. Ja, precis. Hur ofta övar ni individuellt hemma? Liksom? Vad skulle ni säga att... Finns det någon så här speciell tid eller som ni lägger ner på ert eget instrument? Liksom? Nej. Nej, jag spelade gitarr från morgon till kväll när jag var barn. Ja, precis. Ja. Men nu känns det som man ska ha ett mål om man ska spela. Om man ska göra låtar eller spela in i studion eller något. Och då spelar man ju väldigt mycket under de perioderna. Men sitter liksom inte hemma framför tvn och bara spela eller träna eller sådär. I alla fall, jag vet inte, du kanske gör det. Nej, men som Hampus säger, när man är ute om det är inför en skiva till exempel, då spelar man mycket och man övar in låtarna och på turné så sitter man ju och övar in låtarna också. Så man spelar liksom lite hela tiden för att man är ju alltid igång. Ja, ja. Sen kanske man inte sitter och spelar liksom snabba räkor hela tiden. Men
Ja, det kan jag förstå. Ja, men det gör man hela tiden. Mm. Absolut. Om ni skulle kunna ge så här tips till er själva när ni var unga, eller så här för att göra det lättare till er själva. Så här, när ni väl började, vad skulle era tips vara? Liksom så här, vad skulle ni säga till er själva? Eller vad, om det finns något som ni skulle kunna gå tillbaka till och ändra, vad hade det varit? Jag tror inte man ska vara så rädd och bara köra på. Liksom, man ska verkligen bara boka upp spelställen och spela in sina demo så fort man kan. Och inte fega någonting. Liksom, och bara vara framåt som bara mycket man bara kan. Ja. Ja, en grej som jag tycker har hjälpt oss mycket, som låter helt idiotiskt på pappret, men det är ju att åka med ett stort band. Och även om det kanske kostar 120 000, det kan ju låta mycket pengar för att betala för att spela, men det lönar sig alltid. När du kommer hem sen så är bandet mycket större och mycket lättare att få bra spelningar. Och, ja, precis. Så det är väl den vägen man får gå, om man inte kan komma på något annat genialiskt medieknep. Sådär. Det är svårt att få någon uppmärksamhet med musik idag. Det finns ju liksom finns ju ingenting i tv eller sådär. Det är ju Idol och Melodifestivalen och det är ju ingenting vi vill vara med i överhuvudtaget. Så det är bara den långa, hårda vägen. Skulle ni säga att ni har något mål nu idag, eller så här, något som ni strävar efter? Ja, så man vill ju bara att det ska bli större. Ja, vi har ju levt på att spela i några år och sen nu kan vi inte göra det fullt ut. Så målet är väl att kunna göra det. Ja. Men jag vet inte. Har ni något, så här, något steg som ni känner att ni ska ta next för att liksom... Eller så här, har ni så här, gjort någon plan ungefär över hur ni liksom... Eller hur gör ni när ni har ett mål? Att nå det. Men det är ju, som Hampus sa, det är ju liksom att vår stora mål är liksom bli världens största band. Och det låter ju jävligt liksom plojigt eller lite barnsligt. Men det är ju liksom det man håller på med för att komma dit. Så, och sen så är det hela tiden, man gör ny platta, man är ute och spelar, man gör turné. Och sen försöker man maxa hela de här liksom... göra det på sitt sätt. Man vill ju inte sälja sig för att komma dit heller. Nej, liksom. Då känns det inte roligt när man har lagt så många år på det. Så det är väl en grej som också hindrar lite från att bli större, kanske. Ja, det kan jag förstå. Men om vi ska säga här, den här frågan ställer vi alla band som kommer hit. Mm. Om ni skulle säga några tips till unga musiker där ute för att komma ut i musikbranschen just nu, idag. Vad skulle era bästa tips vara? Ja, naturligt skulle väl bara säga att bli så bra som möjligt, men det funkar ju inte så. Du ska bli så dålig som möjligt om du ska bli så stor som möjligt. Nej, men det är bara göra det du tycker om. Och ha det gott. Så enkelt. Ja, men det beror lite på det, vad man vill liksom bara hålla på och spela i sitt band och göra det bästa av det, eller om man vill liksom bli musiker och liksom jobba med det och bara bry sig om att liksom vara sångare eller basist eller vad man nu vill. Är det så att man bara vill bli sångare eller precis, så kanske man ska se sig om och gå någon utbildning, kanske A&B eller sådär, och verkligen liksom fokusera på någon sån grej. Men som band, och fan, jag tror man verkligen ska som... Gå upp och göra talarchanser som finns. Ja, men spela svinmycket och göra sin egen låta och tro verkligen på det och jobba hårt liksom. För att, ja, som jag sa innan, få spelningar och göra mycket själv. Man måste göra allting själv. Typ. När man är ung, att man ser till att spela med band och kompisar eller så, än att träna hemma, det lär man sig väldigt mycket på. Det var ett riktigt bra tips. Bra tips. Nej, men det är bra. Och sen bara hjälpa så mycket du bara åker. Ja, precis. Hela tiden. Tack så mycket för att ni kom hit. Så kan man lyssna på en liten bulletplatta också om man behöver inspiration. Ja, för att absolut. Man skriva på låtar och så. Ja. Det är en liten sån extra. Ja. Tack så mycket för att ni kom hit. Hoppas att ni har bra fortsatta dagar. Tusen tack själv.